dagens. Då är det en ledig dag och fint väder. Så jag ska cykla runt. Det blir nog bra. Igen. Ja, det har bara pikat lite då. Lite kakor, jag kanske har smulor runt munnen. Och med jordnötssmör som såg ut som. Ja. Torsång, yay! Okej. Var ska jag nu då? Att det är mycket mer skog och äldre vägar än vad jag trodde att det skulle vara. Jag trodde mest att det skulle vara typ asfalt, åka längs vägen och att man skulle se sjön hela tiden. Men icke, det är mycket skog. En ekorre, en massa träd. Men det är väl inte fel. Där då. De har tagit sig runt hela vägen. Hur lång tid tog det? Jag har ingen aning. Skulle gissa på, med tanke på att jag tagit det lugnt, filmat lite. Nej, jag skojar. 4 timmar kanske. Nu gör det ont i häcken.